Hej, välkommen till Daegu. Vi har tagit oss till mångmiljonstaden Daegu från lantliga Mokpo. 5 timmar norrut, över bergen genom ett stort bergspass. Ner på andra sidan, på en högplatå faktiskt. Det har regnat hela tiden. Just nu håller det faktiskt uppe, men det är fuktigt. Men det är varmt och det har varit grått. Staden ligger på något sätt mitt ute i skogen, omskärmat av berg och gröna kullar. Det första gänget har kommit hit från Mokpo idag. Vi har installerat oss i Athletes Village. Och nu har vi tagit oss ner på stan här för att se vad som händer. Friidrottsbloggen hälsar er välkomna. Häng med!